Linköping och förlåt att jag var lite dålig på att uppdatera er igår kväll när jag kom hit. Men så här såg mitt hotellrum ut i alla fall. This is it. Det är pyttelitet en spegel där, vilket gör att det känns lite större. Men det är verkligen så här pyttelitet. Och här är badrummet. Disco-golv. Men alltså, trots storleken så är det sjukt bra. Sjukt bra ställe. Man behöver inte så mycket mer. Jag hade uppskattat en sån där grej som man kan ställa sin väska på så att man kan liksom se vad man har i den. Det är typ det enda som man hade kunnat göra det bättre. Det var varit jättenice. Plus att det blir jättemörkt när man inte har något fönster. Nu ska jag gå till Spot On och föreläsa. Vi ses sen. Kan vi bara ta en liten stund och notera hur mycket jag matchar inredningen. Could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Vi ska gå upp hit genom på nedersidan av vallen. Här får man passa sig för det finns massa kossor här uppe. Var ska vi äta våfflor? Där uppe. Där! Vafflor! Vafflor. Det går vi. Nu är vi på väg upp på fjället. Eller vi kanske redan... Är vi redan på fjället, Sara? Vi är på fjället. Här är en massa såna här gulliga fjällbjörkar. Det var jävligt brant upp hit, så nu är jag lite så här... lite mjölksyra, men nu börjar jag plana ut och nu börjar det bli mysigt. Det är inte världens bästa väder så att vi kommer inte få de bästa siktförhållandena. Men det gör inget. För det är mysigt. The hill is near, let's get right up. Walk up to the very top. Ja, det här är alltså en av Saras bästa utsiktsplatser. Det är lite halvkast med utsikt just idag. Fast samtidigt rätt ballt att gå igenom molnen liksom. Vart går gränsen mellan dimma och moln? Det undrar jag. Kan ni svara på det? We couldn't tell the sky from the ground. I know my life will never be the same after that day. You wrap me around your fingers and you stay. Egentligen ser det ut så här. Aha, jag förstår. Det där är det här. Nu har vi gått över det där berget som ni ser där. Och nu ska vi... Jag ser det där dit bort någonstans. Jag ser inte riktigt i söken. Där är i alla fall en stuga där man kan äta våfflor. Det ska vi göra nu. In spite of all, you're my best friend. Det är så fint! Vad gör du? Jag vill på fotar. Det blir perfekt. Man får bort det här alltså. Men man måste ju faktiskt ta en bild. Man är, även fast man har frysa ihjäl. God morgon! Idag ska vi alltså bestiga den där. Det känns väl bra. Det här är barnturen i Kullerstadsfjället. Jag är barnet. Ja, den där vägen eller den där vägen. Mamma, hur känns det? Jo, bra. Så det är som lite brant. Ditt. Rätt mäffigt. Nu är vi nere på fastmarken. Och
där uppe var vi. Ändå ganska imponerad över vårt dagsverke. Mamma hade sitt renar här, hon gick ner lite tidigare. Hon hade sitt renar här innan. Mamma sprungit iväg.